Melodi nummer 3. Eld och lågor med Göran Folkestad. Nej, det trodde jag faktiskt inte. Nej, det trodde jag faktiskt inte. Jo, då gör det. Grattis! Ja, tack. Var du nervös? Ja, det var jag. Jag tänker fortfarande på de som sitter där ute. Det är nervöst. Ja. Jag ska inte låta dig tjuvkika. Har det varit svårt att sjunga i det här molnet av rök som du hela tiden står mitt uppe i? Jag tycker det var svårt att prata bara. Jag har trevat mig fram, men jag har hittat rätt hittills. Det gick till synes bra. Grattis och kanske till vänster här så vi alla får plats. Ja, jag väntar här på att få en budbärare för att vår jury sitter ju i en tv-studio här in till oss och de har lovat att skicka en budbärare. Men detta har alltså klaffat vid varenda repetition. Naturligtvis vid en direktsändning så här så kommer det ingen budbärare. Borde kanske funga vid sånt här läge, men tyvärr, det ska jag bespara er. Nej, men kvällens budbärare är Rune Ullebo. Ja, Rune. Ja. Här har du alltså de 5 finalisterna. Ja, jag tror det. Du har förstås tjuvkikat. Nej, det har jag inte gjort. Det vet jag inte om jag ska lita på. Hade inte jag kunnat låta bli. Jag är i alla fall väldigt nyfiken. Och det tror jag alla här i vår studio är. Och säkert alla ni där hemma också.